En av de viktigaste sakerna i schack är att ha koll på centrum. Vad är då centrum? Lilla centrum består utav de 4 rutorna i mitten. Det som är miniatyrschackbräda ni ska fokusera på under hela partiet. Sen har vi stora centrum, en liten större bräda som ni också ska ha fokus på. Men i första hand de här rutorna. Och när ni känner att ni behärskar det spelet, då fokuserar ni på stora centrum. Ska man bli en bra schackspelare så måste man ha fokus på centrum. Och jag tänkte att det här modellpartiet jag ska visa nu, att ni kan börja öva på det. Jag har tänkt att visa ett parti mellan Karpov-Seirawan som spelades i Skellefteå 1989. Till min hjälp har jag haft en bok som heter Creative Chess Strategy Using an Imaginative Approach to Exploit Advantages by Alfonso Romero. Fritt översatt, kreativ schackstrategi, hur man använder en fantasifull metod för att utnyttja fördelar. Och det är också ett litet sidotema, hur man kan spela kreativt schack. När vi ändå pratar om Karpov kan vi också rekommendera några nya böcker som har kommit ut för så länge sedan. The Making of a Champion 1961-1985 by Tibor Karolai. Och The Prime Years 1986 to 2010 av samma författare. I det här partiet så öppnade Karpov med D4 och Seirawan svarade på klassisk manér med D5. Nu väljer vi att angripa lilla centrum. Och här måste Svart ta ställning till hur han ska förhålla sig. Ska han försvara bonden på D5 med en bonde? Eller ska han ge upp sitt centrum för att i sin tur göra ett angrepp mot vits bonde på D4? Seirawan valde det sistnämnda. Det är dessutom ett av hans favoritförsvar, antagen damgambit. Karpov spelade den mest resoluta varianten och sätter upp ett klassiskt bondecentrum. Så nu har svart 2 bönder att tampas med. I den här ställningen så är det viktigt att vit inte tar bonden på E5. Sånt här spel tjänar bara svart på. Vits kung hamnar på D1 och det kan svart utnyttja genom att följa upp då med löpare E6, springare C6 och lång blockad med schack. Svarta gardering på C4 och får tryck på E5 plus initiativ. Det bästa är att helt enkelt hålla sig till sunda, klassiska principer och ställa pjäserna på naturliga och centrala rutor. Nu spelade Seirawan löpare B4 schack. Det går att slå här först. Och då hade vit slagit på C4. Gör man nu löpare B4 schack så har vit den extra möjligheten att han kan ställa en springare på D2. Och här har ju vit utvecklingsförsprång som kompensation för den offrade bonden. Men genom att spela löpare B4 schack direkt så tvingar man vit i praktiken att ställa löparen på D2. Det här draget är inte lika bra på grund av C3 eftersom svart då behåller sin dubbelbonde. Dessutom med lite tryck på vit ställning. De byts bort. Och svart eliminerar bonden på D4. Vi tar dock igen med damen. Och här är inte svarts bästa drag att ta damen på D4. Utan det bästa hade varit det lite överraskande springaren F6.
Därför att vit kan ju förstöra svarts rokad. Men det finns en fördel med att ha kungen på D8. Det är att vit kan spela torn E8 efter till exempel E5. Och om vit går hit nu så kan svart gardera sin bonde på C4. Så det här hade varit en mer kritisk variant till vits spelsätt. Så genom att byta damen direkt så går svart lite grann i vits händer. Svart har ju fortfarande två centrala figurer att tampas med. Springa på D4 och bonden på E4. Genom att spela löpare D7 så planerar svart att angripa springaren med springare C6. Och här kommer dagens första fråga. Hur ska vit förhålla sig till springaren på C6? Ska han byta eller ska han undvika att byta? Så här får ni gärna trycka på pausknappen. Den variant som säger att man måste ha koll på, det är ju springare B5. Lång rokad. Och då går det inte att ta bollen på F7 på grund av springare E5. Och det här är en mycket obehaglig ställning för vit. Det hotar löpa slå B5. Det hotar springa slå F7. Och även springa D till schack kan vara ganska irriterande. Det går inte att slå på A7, då gör svart kung B8. Och slår man på G8 så kan svart slå på B5. Vit kan schacka här, men svart hotar mycket här. Springa D3 schack. Går inte att gardera. Även torn E8 har ju svart fullbordad utveckling. Så springa B5 hade varit fel. Nej, det bästa är att spela Capablancas anda och byta på C6. Och vad är det då vit tjänar på att byta på C6? Vi tar ju trots allt blivit av med sin starka springare på D4. Poängen är att vit kommer så småningom att sätta upp en barriär. E4, F3, G2. Och den här barriären gör att löparen så att säga byter på granit. Det här är ingen stark löpare. Nu kan inte svart rokera långt eftersom bonden hänger på F7. Så istället kom det här naturliga draget. Det ligger i svarts intresse att försöka byta ton i den här ställningen. Helst alla ton. Vi tar ju bondemajoritet. 4 mot 3. Och svart har 3 mot 2. Som alla ton byts bort, då bör ställningen vara remi. Karpov centraliserade sin kung. Kung E2. Det är ju snart ett slutspel, så det är klart att vi centraliserar sin kung. Här kommer nästa fråga. Hur fortsätter svart på bästa sätt? Så tryck på pausknappen. Seirawan valde inte den bästa fortsättningen som bör vara springare E7. Härifrån så kan springaren manövrera till C8 och till D6 där den har god kontroll över centrum. Den kan också gå till G6 där den hotar både springare E5 och springare F4. Dessutom finns möjligheten att i rätt läge spränga med F5 och på det sättet eliminera den här bonden och aktivera den. Det här är alltså det logiska draget. Ändå gjorde Seirawan springare F6. Efter F3 så kan man säga att Karpov har ju kollat bort båda svarts pjäser. Den här biter på granit och den här kan inte göra så mycket heller. Den kommer inte hit, kommer inte hit. Det här är ingenting på grund av det. Den måste manövrera vidare till D7. Men då tappar den lite kontroll på D5. Nu hade svarts bästa drag varit att spela torn D4. Och först nu kung E7. Därför att man vet ju att torn H1, då har svart större utsikter att byta bort
alla vits ton. Den här finessen fungerar inte eftersom vits kung står på E2. Efter kung E3 så har svart springa slagit på G2 med schack. Istället kom kung E7 direkt. Och nu märker vi genast en av fördelarna med att ha kontroll på den klassiska diagonalen här. Svart kan byta på D1 en gång, men han kan inte följa upp det med ton D8. För då tar vi på D8, svart tar tillbaka och så tar vi bonden på F7. Därför skulle svart ha gjort ton D4 i förra draget. Här valde Seirawan att spela A5. Och ett syfte är ju att man vill ta udden ur sådana idéer. Där vi får terräng på damflygen. Men sådana här drag kan faktiskt vara lite riskabla för att det kan trots allt vara en försvagning eftersom vi tar så god kontroll i centrum. Nu hade det naturliga draget varit att spela kung E3. Istället spelade Karpov-Seirawan som visade ett nytt drag. Men det förlorar tempo när svart slår på I1. Nu är inte den här ställningen så tempokänslig så det är inget viktigt. Men jag tror att de flesta hade ändå valt kung E3 istället för ton C1. Seirawan kan inte göra ton D8 eftersom bonden på F7 kommer att hänga. Så han gör ton B8 istället. Och nu ser det ut som att svart hotar B5 här. Och här skulle jag också vilja ställa frågan, hur fortsätter vi på bästa sätt? Så tryck på pausknappen nu. Det bästa ni kan göra i det här läget är att ignorera svarts hot, för det är inget hot. Om vi helt enkelt bara gör det nyttiga draget kung E3 så behöver man inte vara orolig för B5. På grund av löpar F1 följt av springa E2, springa D4, ton C1 med tryck mot C5, C6, C7 men även B5. B5 är alltså bara en försvagning för svart. Svart måste göra något annat drag och han måste förhålla sig passiv i den här ställningen. Svart gjorde ett ganska nyttigt drag. G6. Här har han fokus då på stora centrum, punkten F5. För vi planerar ju att springa ner och springa D4. Och eventuellt springa F5 schack. Vit stabiliserar sin löpare. Och nu försöker svart hota med A4. Men det parerar vit lätt med ton D4. Den här ställningen tycker jag om. Vit har inte bara hindrat A4 utan han har också centraliserat sina pjäser till max. Med full kontroll på rutan D, för den är alltså i vits händer. Han har dessutom en bondemajoritet som man kan avancera med, sakta men säkert. Seirawan gjorde springa D7. Och det här är den viktiga ställningen. Och nu ska ni definitivt trycka på pausknappen. För det här ni har chansen att vara kreativa. Vad är vits bästa fortsättning? Karpov spelade löpare D5. Och vad är det då som är så kreativt med det? Det kreativa är ju att vits löpare på B3 är ju starkare än löparen på C6. Så det här är en transformering av vits fördel. I det här läget så hotar ju vit att ge svart en dubbelbonde som skulle ge svart en statisk nackdel. Dubbelbönder är ju nästan alltid nackdelar att ha i slutspelen, speciellt tornslutspel. Svart kan heller inte ta löpan på D5 för då tar ju vit bara med springaren och bonden hänger på C7.
Den går inte att gardera med kung D8 för då kommer springa till F6. Svart skulle möjligen kunna göra springa i B8 för då blir det hot på tornet när vi slår på C6. Men nu står svart spelar sig ganska passivt så vi kan ju bara lugnt avancera med sin bondemajoritet med F4 till exempel. I partiet så gjorde sig av torn A6. Men springa B6 kan vara ett intressant alternativ trots att det ger svart en dubbelbonde. För det skapar lite aktivitet. Vit vill gärna byta ner till tornfrispel. Och även att få in springan på C5 kan vara intressant i vissa lägen. Nu hotar ju B4. Den gyllene regeln i tornfrispel är att spela aktivt med tornet. Och om vit nu skulle spela naturligt med F4 så kan svart spela F6, G4. Planen är H4, G5 för att få en fribonde på E-linjen. Anledningen till att jag visar den här varianten är för att det här bonusutspelet är remi, men det är väldigt ovanligt att det blir patt med kungen i centrum. Men det finns en bättre fortsättning för vit. Istället för F4 direkt är det bättre att spela ton C4. Och först efter kung D6 spelar F4. Till exempel F6, G4 med samma plan som vi sa tidigare, H4, G5. Som blir bort. Och om nu G5, då är den viktiga skillnaden att svarts kung står på D6 och då kan man göra E5 schack. Om svart slår på E5 så kommer efter G5 och vi får en dödlig fribonde. Så vit alltså goda vinstchanser i det tornspelet. Svart bör alltså inte tillåta dubbelbonden på C6. Seirawan gjorde torn A6. Och i den här ställningen så kan vi bara lugnt mobilisera sin bondemajoritet. Det skulle inte vara så förnuftigt att slå på D5 nu. Vi skulle ha en förkrossande fördel med hotet springa F6. Det här draget säger sig självt. Och ja, ni som är extra ambitiösa, ni får gärna försöka lista ut vilket drag Karpov gjorde i det här läget. Så tryck på pausknappen. Karpov spelade H4. Och den här idén har ni ju fått en hint om tidigare. Vi planerar G4, G5. Det här är den grundläggande spelplanen. När de byts bort så får vi en fribonde på E-linjen.
Det är på det sättet en bondemajoritet kan bli en fribonde. Nu valde svart att förhindra G4 med H5. Eller förlåt mig, svart valde att spela H6. Idén är att spela G5 om vi till G4. Men problemet är att det hade varit bättre att vänta tills vit gör G4 med att spela H6. Så det här då är inte bra, för då kan vit i rätt läge planera en sprängning med F5. Kanske inte direkt, men i rätt läge. Och sen springer E2, springer F4. Det finns ju också möjlighet att slå på C6 och sen få tempovinster med springare D5 schack. Men det bästa hade varit att låta det stå och göra något annat. Kanske ton B6. Men det spelades. Och då gör jag inte Karpov G4 eftersom svart har svaret G5. Istället gör Karpov ett typiskt Karpov-drag G3. Och där stabiliserar och konsoliderar vits bondemajoritet. Nu valde dock Seirawan att byta på D5. Planen är att han vill spela torn till D6 i nästa drag. Om svart lyckas byta torn så har han ju remischanser. Men Karpov går bara tillbaka med springaren till C3. Och då kom torn B6 och torn D2. C6 och så kom H5. Om det svart slår bonden på H5 då kan vi bara göra B3 följt av torn H2. Så det är ett bättre drag. Det jag vill att ni ska notera nu det är att den här rutan blir svag och det är en del av stora centrum. Vi kan alltså få in en kung där alternativt en springare. Och då blir ju bonden på H6 väldigt svag. Så det är bonden på E4 här. Först var det ju fältet D5 som var den viktiga punkten. Men den har ju svart lyckats få kontroll över nu. Men nu är det här som är svarts svaghet. Kung E7. Och då finns ju alltid möjligheten att eventuellt besvara kung G4 med kung E6. Här vill jag att ni ska fundera på något annat. Och ni ska få 2 drag på förslag. Ska vi göra springare E2, springare D4? Eller ska vi göra springare D1, springare E3? Vilken route är den bästa för att nå F5? Så här föreslår jag att ni trycker på pausknappen och försöker lösa det här ställningsproblemet. Det bästa draget är att spela springare E2. Men vad händer om man går hit? Jo, då slår svart på F4 och spelar torn B5 som hotar bonden på H5. Och efter kung G4 så kommer F5-schack som förstör vit centrum. E/F5-schack besvaras med springare F6-schack. Och nu rasar vit ställning. Både F5 och H5 och kanske F4. Så vad är skillnaden? Jo, om svart nu slår på F4 och sedan spelar torn B5, då kommer spelare G3. Så det är av avgörande betydelse att man flyttar springaren till E2. Här blev Seirawan desperat och gjorde C5. Annars hade vi gjort springare D4. Men då går vi tillbaka
Nu är D5-fältet svagt igen. Och här gör Karpov det fina draget ton D5. Det är intressant hur han låter alla pjäser begagna sig av fältet D5. Först var det löparen till D5, sedan springaren och nu tornet. Tornen blir spång och kung E6. Men springaren är på väg till F5. För då kommer den att falla. Svart gör ett sista försök att få fart på sin bondemajoritet. Men det är för sent. Nu hotar H6 och H7. Och en hemschack fick avsluta partiet. Efter den här genomgången så hoppas jag att ni har fokus på centrum.